har ju kommit han och han har ju lägenhet där som hänger nästan ut över vatten. Ja. Det ser verkligen modern ut. Lite såhär sovjet-style. Ja, det är bra. Det är bara att köpa. Billigt. Ja, David. Tack så mycket. Tjena Stefan, hur är läget? Ja, bra. Vad som händer här nu då framöver? Vi är på väg till Fjällholmarna för att äta middag. Okej, okay. Vad blir det för maträtter där? Det får vi titta på menyn, han vet inte vad det är. Hur mycket fisk det var, för det dröker i mitt gott till. Goddag John! Goddag, goddag! Hur är läget? Ja, det är bra. Jag ser att du är... Jag har samma frisyr som dig. David, jag vet vad jag ska. Du och jag var sist. Jag kan. David har det. Visst har vi, folk kan med. Han bara räknar på 5, nu hör du perfekt. David, Jakan är 5. Har du någonting att säga till dina barnbarnsbarn då, som kollar på det här? Nej. Inte du har sång då, men vi kommer väl. Ingenting? Nej. Ingenting. Inte bara du, utan även jag. Du kan, men ett leende duger. Man kommer långt på det. Det kommer man långt på det. Patrik, vad har du att säga till dina barnbarnsbarn? Håll käften. Jag tror faktiskt inte han menade. Eller? Och sen är det Anders Karlsson som vi ser bara bakhuvudet på. Själv filmar alla musik. Där! Jag tror att du får hålla mig Vi befinner oss... Kan inte bara gå på toaletten? Vad heter den här? Men där har vi ju en dörr. Färgar, eller vad ska man kalla det? Här är en orkestrum. Vad heter den båten? Här är fiska strömming. Ja, just det. Vi är och färdas med Strömma kanals lilla ångslu. Fast ingen ångslu, så kallas det. Så här ser det ut där. Nu svajar det ordentligt. Det är svallvågorna från båten in där före oss. Upp. Så ser ni båten? Ska vi köra 48 timmars kryssning eller? Men jag tror ni skämtar mig. Det är jättesvårt att kryssa.
Man är halvfull. Man står så här och tycker att man inte vet. Hur rör sig? Jag var i Thailand. Inte på toa nu, sen är helt toaletten. Jag var i Thailand en gång. Det var som toaletten, det var en ring. Och så gungade jag 10 gånger så mycket mer om det där såhär. Så man pinkade och liksom, jag måste bajas på att huka. Jag har aldrig kissat så mycket på en ring. Det är lite fint. Det är fint. Det är fint. Det är fint. Det är fint. Ja, vi fortsätter senare. Klart, slut, inspelat. Sveriges nationaldag, fredagen den 6 juni år 2014. Det var klart, slut.